God morgon mina damer och herrar från We're back. Jag och Josse hoppade direkt från flyget från Saint-Tropez hem till Stockholm. Nu befinner vi oss i Köpenhamn. Vi ska vara här quick och på fredag drar jag till Norge. Så jag har verkligen varit out and about. Men jag är Jet-setter. Men jag är så taggad. Vi är i ett soligt Köpenhamn. Vi är här med Krasta som ni vet att jag jobbar med. Och vi har en otrolig dag framför oss. Alltså mitt hår är så äckligt. Men lyssna på det här. Vi ska precis nu åka direkt till att få det tvättat och stylat. Så jag är så taggad. Din sko har bestämt också. Förlåt, men vi måste stanna så måste jag visa. Jag hade jättebråttom i morse för att jag försov mig. Jag skulle gå upp vid typ 6, jag vaknade vid 7. Och jag behövde även åka förbi mamma och hämta en väska. Och sen på flygplatsen så är jag så stressad för att så här, Josses fel. Och hon skrev att det var så mycket kö i fast track. Du bara ta fast track för det är väldigt mycket kö. Och då ser ni att min sko ser ut så här. Så att jag har liksom fått lösa det genom att vika in de här grejerna. Men det ser ju lite skevt ut så att jag behöver köpa på nya skor tror jag. Men häng med på en liten kort Let's go, staycation. Copenhagen over dagen. Copenhagen över dagen. Ja. Vi har nu kommit till hotellet. Man bara, vi har varit där i en kvart och jag har lyckats stöka till allt precis. Jag har också, mina damer och herrar, köpt en ny vloggkamera och I fucking love it. Alltså det är samma som Jossa. Inspired by Jossa Tulli Hanna, exakt. Så att här är förresten min outfit for the day. Klackar. Vi är inte så vibiga ihop, vilket är så ovanligt för oss. Men det här funkar ju. Ja, men du körde ju Copenhagen style. Nu ska vi då åka iväg och få det här håret fixat. Och sen har jag lite möten och sen så ska jag just mötas upp igen och mysa runt innan vi ska göra oss redo för middag. Alltså just så ska alltid ha med sig vatten oavsett vart de går. Så nu tog hon med sig den här stora vossflaskan med vatten. Men jag känner också mig själv för nu blev jag törstig så det kan väl smaka. Ja exakt, alltså jag har alltid med en vattenflaska för jag vill vara hydrated queen. Men nu har ju alltså pappa kommit med en konspirationsteori om att man får i sig mest vatten genom maten och att man inte behöver dricka så mycket vatten som man tror. Så nu har jag inte, alltså jag tror inte på det. Men jag har automatiskt glömt min vattenflaska hela tiden. Förlåt, men var det här det sötaste ni sett? Här ska vi alltså sitta och mysa idag. Och på... Are we the new Victoria's Secret Angels? Så hörni, nu ska vi då välja vad vi vill ha för hår. Det är alltså glossy glaze. Det är så taggad. Bubble ponytail. Det tyckte jag kommer vara så snyggt på mitt korta hår. French acid braids. Delicate, elegant, timeless. Det är dock lite cute att ha nej men... Vad är det för sjukt? Kolla, det är nej, jo, det är Fisher. Oj! Man fick en sån. Nej, vad kul. Och sen har vi Glaze Drops Frizz Free Touch-Up. Jag tror jag kommer ta den sista, för jag tror att jag aimar för en volymig blow dry som håller hela kvällen. Jag är så taggad. Alltså Kerastase är mitt absoluta favoritmärke. Så att ni förstår ju att I'm living my fucking dream just nu. Här har vi då The Salon. Nu har vi på att tvätta mitt hår med min absoluta favoritserie. Alltså den här Gloss Absolut är ju otrolig. Så hörni, vi kämpar på. Jag har haft 2 möten och sen har jag mött upp den här donnan. Nu håller vi dock på att strosa tillbaka till hotellet för att byta om till middagen. Alltså mina fötter mår så dåligt. Och ni hör när jag går, för det är spikar i de här skorna också. Så att man bara, gnisseltanten kom här. Jag ska visa mina fötter sen, för de är alltså helt jävla förstörda. Alltså röda, sår, blåsor.
Det fastnar också med klackarna överallt. Och att du är så en jävla kämpe, för jag bara, men du kommer inte klara av att gå hem. Du bara, de är helt bortdomnade. Alltså jag känner ingen känsla längre. Jag bara, oj. Nej, jag verkligen så här, alltså mina fötter kommer ju till, jag tror att de har dött. För de kommer till en viss gräns där det är så här, alltså jag kan gå i 1 mil nu för att jag har ingen känsla kvar. Nej, jag tror bara att jag inte har någon känsla. Du tyckte det var skönt att föda barn, då har man hög smärttröskel. Fast jag gråter också om jag typ slår i kärringstöt och så aj, det gjorde så ont. Nu är vi tillbaka på hotellet och alltså okej. So trigger warning, don't look at this if you don't want to. You don't want to pay for the feet pic. Ja, alltså gud, de är så svullna också, men ser ni, och jag, absolut, jag har Tintins nagellack på mig, judge me. Men ser ni liksom såren? De mår så dåligt. Jag undrar om de som alltså gillar att köpa fotbilder hade gillat det på sådana sargade fötter. Eller om de liksom vill ha fina fötter. Det känns som att de vill ha äckliga fötter. Så du är ju toppen. Jag är otrolig för det. Nu ska vi byta om väldigt snabbt. Jag tror vi har 20 minuter på oss och göra oss helt jävla redo. Vi ska bli gala snygga. Inte gala, nu överdriver jag. Men alltså snygga ska det bli. Så här ser min look ut. Jag älskar den här klänningen. Jag ska göra den kort efter den här dagen. För att den är också så fin kort, har jag testat. Men ja, och så ska jag ha en araki. Är du naken? Nej, en araki kappa över. Så här nu är jag nästan en final look. Vi är väldigt cute together. Jag lånade den här lilla väskan av min mor. Den passade temat så bra. Men jag ser ut ihop. Och nu till det viktigaste av allt. Vi är redo för kvällen. Ja. Vi kör lite dubbla vloggar här. I don't know who's. Men gud. 1, 2, 3. Men den måste ju vara sista touchen för kvällen. Den är ju helt otrolig. Det var ju du som har fått in mig på den här. Man vill inte tynga ner håret, men man vill ha det perfekta glowet. Och så vill man ju att det fortfarande ska vara bouncy. Alltså det glaze drops säger det hela och ingen frizz. Mitt löshår kan ju bli lite frissigt annars. Du har ju också sån kvalitet på ditt hår. Ja. Men det funkar till allt. Alltså även det skandinaviska tunna överhåret blir inte nertyckt. Och det blir inte fettigt. We love it. Glaze drops for the win. Så nu drar vi vidare på middagen då. Let's go baby. Ciao. Outfit check. Woo! Och så klackar till det. Snyggt, okej. Nu drar vi, ciao. Så kul. Nu tänkte jag göra en håranalys. Jag har aldrig gjort det förut så det blir så spännande. Oj men gud vad, förlåt. Nu, det här är också trigger warning nu känner jag. Så ser du lite, din hårbotten ser väldigt bra hälsosamma ut just nu. Den ser väldigt ren ut. Ja, Och du har väldigt oj, bra. jag med 71 av 100. Wow. Det är rätt svårt. Yeah. Nu ska vi ha pysselverkstad. Vi ska designa våra egna lace drops. Om du trär bara pärlorna som du vill ha. Alltså jag hatar att pyssla. Så att jag ger upp. Jag kommer inte sätta på pärlor. Alltså jag satte på 5 och nu känner jag att jag har redan ont i fötterna. Jag får inte på det, jag fattar inte hur det funkar. Men det var något så gulligt. Jag kan ta en färdig. För det var väldigt cute att låtsas som om man har gjort det. Josef kämpar på men jag sitter mest på och kollar på. Jag har gett upp. Ja. Nu
kastar de här trötta mammorna. Nu ska vi filma. Nu kastar vi en handduken och skakar. Hörrni, nu åker klacken av. Mina fötter mår piss igen. Alltså, jag har klackar till imorgon också, tänkte jag. Men vi har precis, alltså vi har köpt, alltså gud, kolla här. Nu, ser du ju så? Så som du har flygit. Ja. Men... Vi har köpt massa snacks. Oj, den rycktes upp direkt. Tastes. Och så tar jag. Jag kommer nog bli besviken. Jag gillar ju OL med. Goda, men det är sweet chili smak. Ja, det jag hade velat ha bara spicy. Ja. Men vi har köpt ostbågar, vi har köpt kakor, vi har köpt choklad, vi har köpt Cola Zero. Vi ska kolla på skräckfilm, vi ska sminka av oss, vi ska bli fresh and nice. Man bara så fräscht. Vi kommer inte... Nu hörni, har vi sminkat av oss, vi har duschat, vi ska sätta på en film och gå och lägga oss. Håret är fortfarande så fint, vilket är helt sjukt. Året är 2025, vi ska gå på skräckfilm. Godnatt, vi ses imorgon. God morgon, alltså otrolig dag. Man vaknade av att solen lyste in, ett litet samtal från barnen. Och nu har vi fixat oss för lite pilates. Nej, vi ska yoga. Så mysigt. Så att jag har ju suttit med oss kläder också. Då tänkte vi drar direkt efter yogan ut så att vi hinner uppleva Köpenhamn lite innan vi ska åka hem. Jag och Jusse bytte om efter träningen. Vi båda hade möte med min agent. Jag sitter verkligen så öppnar upp och bara... Så här sitter Jussi i bakgrunden. Hon öppnar upp och kollar på mig och bara... Hon tittar mig rakt i ögonen. Nu visar du den här. Men den här var otrolig. Nej, men vi gick alltså 40 minuter till Lagoni. För att vi vill ha bagels. Alltså, så här, hur svårt är det att hitta bra bagels? Så jag gillar ju mer när man får göra sin egna. Den här var lite för creddy, lite för liksom spexiga smaker. Jag vill ha det klassiskt, jag vill ha det fint. Det var väldigt klassiskt också. Hon tycker liksom en Caesar är typ en klassisk. Man bara, det här var, ni ser ju hur klassiskt kan det bli. Den var ju väldigt klassisk i och för sig. Okej, jag kanske inte gillar de klassiska. Jag gillar när man får göra en egen. Ja. Men det här var jättegott. Så vi gick alltså 40 minuter till istället. Vi också har haft möte med min agent. Se två andra. Ja, otroligt. Här kan någon få se. Jag bryr mig om dina följare, okej? Alltså, jag hade bara önskat att jag hade kameran mot det. Det var min blick som var så här. Du satt helt tyst. Öppnade den sensuellt och kollade rakt på mig. Vad vi gör. Ja, men det är soligt, men det blåser som fan så att jag fryser. Men nu är vi på väg tillbaka till hotellet för att hämta upp våra väskor och flyga hem. Den här donnan valde också men jag tänkte inte på det, så jag har bara med mig klackskor. Så nu ska ju Josse vara så här bra och byta om till mjukiskläder och resa hem i. Men jag kommer få resa hem i Capri-byxor och klackar. Usch. Fruktansvärt. God morgon gänget. Jag är tillbaka från Köpenhamn. Det är fredag. Jag har precis lämnat barnen på skola och förskola. Och nu ska vi ta vårt pick och pack och åka till Norge. Vi ska ju fira 17 maj hos Lovis och Gullek. Alltså man är taggad. Man är så taggad. Så att jag har typ packat allt. Jag tänkte bara göra en kaffe och en äggröra till frukost. Och sen har vi lite fix och tricks innan vi ska åka. Vi väntar även på David som har någon möte. Hörrni, ni som följer mig vet ju också att i söndags lanserade våra Electric Pussy för Njut. Jag tror reklam för Njut. Så söta, The Electric Pussy. Jag föredrar att säga att det är liksom vår Pussy Workout 2.0. För det är 4 stycken knipkulor, varav jag faktiskt har en i mig just nu. Och det var det jag ville tipsa om, som jag kom att tänka på när jag stod och skulle göra min morgonkaffe. Är att
Jag vet att vi har pratat om det här förut, hur viktigt det är att knipa och att knipkulor är lite som att liksom ha vikter när man tränar istället för att typ träna utan vikter eller bara springa liksom. Men nu har vi ju tagit fram de här otroliga som kommer i 4 olika storlekar med 4 olika vikter och en av dem kommer då alltså med, eller liksom tillhör med en fjärrkontroll som man då sätter på. Och det är så trevligt för att använder du knipkulor med vibration så gör det lättare att din kropp hittar ett muskel vilken du ska träna, vilket gör att din träning blir mycket mer effektiv. Jag har nu varje morgon, jag går upp, jag lämnar barnen, jag kommer hem, jag stoppar i den, jag gör min morgonkaffe, jag gör min frukost, jag har i den i typ så här ibland 10 minuter, ibland 15, ibland 20 och det är otroligt. Så att nu står jag här, jag har igång den och jag ska göra morgonkaffe. Och för er som undrar då om så här, känns det läskigt, känns det obehagligt? Det måste kännas som en sexleksak eller det vibrerar, man hör att det vibrerar. Alltså den är ju alltså igång nu och man hör ingenting. Och det är också så trevligt för då kniper jag samtidigt som vibrationerna är. Och jag känner liksom att det tar. Som att träningsverk är fiffig bara. Det är så viktigt, inte bara för, alltså typ, man kan ju säga så här, som jag trodde innan knipkulor kom, att det var bara för om man hade fött barn och man var slapp och hela den biten. Men det handlar om så mycket mer, att träna i bäckenbotten, du kan liksom kontrollera orgasmen på ett annat sätt. Och det är också så att så här, ju starkare du är i bäckenbotten innan en förlossning, desto lättare är förlossningen. För du vet att när det kommer till det här, man ska krysta eller inte krysta, så står ju barnmorskor och säger krysta inte, krysta. Om du inte är stark i bäckenet så kommer bara barnet åka ut, även om de säger håll emot. Men rådfråga alltid din barnmorska eller läkare om det är så att du har haft en traumatisk förlossning, eller om du är gravid, så är det alltid bra att rådfråga innan. Frukost, äggröra med kapris, en kaffe, en knipövningar. Det blir liksom inte mer effektivt än så. Hörrni, vi skulle åka vid 12. Nu är klockan 3, men vi är äntligen på G. Ja, så nu hoppar alla in. Och nu åker vi till Norge, hörni. Nej. Va? Men gud, jag är hungrig. Ja, men lägg av nu. Jag är kissnödig. Jag har inte ätit lunch någonstans. Jag är kissnödig. Nej, inte jag heller. Jo, jag åt 2 ägg. Kan vi inte stanna och kissa? Jag är kissnödig. Jag tycker vi stannar och tar en mysig kaffe typ. Alltså sitta i solen. Det är ju skämt om det. Vi har ju fan inte... Jag har bara suttit och väntat på mig. Men allihopa, ska vi inte sjunga låtar ihop också när vi sitter i bilen? Manboy, you can come. Okej hörni, vi ses om en stund. Nu, Norge, 17 maj, here we come. Jag börjar tro att vi aldrig kommer komma fram. Klockan är 17:30 nu, hörni. Vi ha middag klockan. Men ska vi inte bara skita i middagen och så stannar vi på vägen och käkar middag istället? Ja, det gör vi. Jag är med. hoppa ner, då åker bilen ut här kanske. Jag undrar bara så här, har ni aldrig ätit middag vid 10? Nu ska vi ta oss igenom gränskontrollen. Kolla, kika in i bilen och grejer. Oj, vad läskigt. Vi kom förbi gränsen. Yay! Vi är äntligen framme. Alltså jag kan inte säga något annat än äntligen. Tully körde sista timmen. Och det kändes. Vi har parkerat. Tully, vi ska inte parkera lite längre fram. Nu har vi kommit till hotellrummet. Alltså jag är så trött. Öster och David bestämde sig för att gå ut.
men ingen är förvånad. Men jag kan bara mest känna så här. Jag är typ lite glad att de gick ut, för jag är så trött så jag vill bara gå och lägga mig och sova. Men jag och Tully skulle alltså i den här hissen, för han och Erik åkte upp till deras våningsplan, så att jag och Tully skulle tillbaka, alltså med 12 väskor skulle vi ta oss in i hissen och upp. Och då är jag så här, jag har en weekendbag och min handväska. Sen hade Buster alltså typ 8 grejer, så då när jag började packa upp nu, då ser jag att han har packat med sig Tintins tröja. Och sen då för en dag, det är ju en dag vi ska vara uppklädda, så har han med sig 1, 2, 3, 4, 5 skjortor. Men alltså han har packat en strumpa. Teds strumpa ligger i... Förlåt, men vårt hotell är alltså otroligt. Jag älskar det. Alltså jag kan få en liten halvstor nu. Faktiskt. Här är liksom vårt master bedroom. Och sen har vi då vardagsrum och sånt här. Och här gissar jag ju då att vi har en otrolig utsikt. Kan man kolla. Jag ska duscha, sminka av mig, men tvätta ansiktet. Och sen ska jag lägga på en mask. Och hoppas att jag mår bättre imorgon, för att jag är så trött. Men jag är så taggad på 17 maj, så hörni, vi ses imorgon. Då ska det firas. God morgon hörni. Det är strålande sol. Alltså jag vill säga det att Buster och hans kompanjon David har precis kommit hem. Nej, så illa var det inte. Men ni kommer alltså hem typ 4:45 här, du Alvedon. Nej, 11 minuter över 4. Men vem kommer också in och han bara börjar prata och jag bara, Buster, tyst, jag vill sova. Alltså, Du började säga att tyst, det räcker barnen. Och jag bara, det är fan inga barn här. Vi har klätt på oss, vi är redo för frukost. Men alltså, jag måste säga det, alltså jag är chockad. Nej men, Radisson Blue Plaza. Ja, det också, verkligen. Deras sängar är alltså så jävla sköna. Ja, men Erik sa ju det. Alltså de är i... Det här är hans favorithotell. Han har varit här och turnerat. Det här är liksom... Nej men det var helt sjukt. Alltså när jag la mig, det var liksom, vi pratade om när vi var i Saint-Tropez, att de sängarna var så otroligt sköna. Och de här sängarna slog alltså dem. Alltså det känns som att jag sover på moln. Nu ska vi gå ner och slakta den här frukosten. Förlåt, de var inte det gulligaste. De var alltså en 17 maj-tårta. Så hörni, det här är min look då för dagen. Vi börjar bli klara. Det är verkligen kaos i det här rummet. Gertrud Twist tango, men så blir det då slut på 1 sekund, så den finns nog inte kvar. Men håll utkik efter returer eller i deras butik så kanske det finns. Vi är så sena. Men nu är jag redo i alla fall. Lite glaze drops. Vi har tagit parfym. Nu drar vi. Nu har vi varit på den här otroliga takterrassen några timmar. Och nu ska vi bege oss till, alltså där lunchen är. Det är där man firar hela dagen. Så nu håller vi på att promenera till Sawan Chador. Men man ser att den är Så tajt är det inte så att jag sitter här. så nu promenerar vi till restaurangen. Det är så fint väder, det är så mysigt också att gå omkring och se alla med deras Ett helt land är uppklätt. Ja, de är så gulliga. Hon gjorde bunad till något. Bunad. Du sa ju bunad. Ja, just det. Som att det blev något franskt. Bunad. Då har Lojsan fått fans. Hej Lojsans fans! Ja, 17 maj! Var är David?
hörni, 17 maj igår. Det var otroligt kul. Vi kom ändå inte hem så sent så att man känner sig ändå pigg och fräsch idag, vilket är viktigt för vi ska ändå bila hem. Så nu har vi precis packat ihop det här och ska lämna vårt otroliga rum. Vi har också lansering idag med Electric Pussy för Njut. Så att jag ser fram emot att sitta och jobba lite i bilen. Så, är du redo Burre? Är du redo? Ja, jag är väl det. Kom nu. Hej då! Puss! Vi är äntligen hemma. Alltså, jag har typ på ett sätt längtat. Inte längtat, men jag har typ längtat efter den här dagen. För det har varit så mycket inbokat. Och det har liksom varit Köpenhamn, det har varit Norge, det har varit Palma eller Mallorca, det har varit Saint-Tropez, det har varit lanseringar och allting. Så att jag har verkligen längtat till att så här veta att nu har jag ingenting inbokat som jag måste göra förrän 27 juni typ. Alltså förstår ni vilken lyx, det är en hel månad. Absolut inte inför lov, vi ska ha 3 kalas nästa vecka. Och det är ju liksom fortfarande mycket. Men bara så här, jag behöver inte vara på någon annan plats. Jag har liksom inget. Jag ser typ fram emot och inte ser fram emot något. Alltså jag ser fram emot Lola B. Henriks bröllop. Men det är ju liksom då som om en månad. Och det är så skönt. Vi hade i alla fall en otrolig roadtrip hem. Alltså 17 maj var också så kul. Jag har verkligen skrattat och lett mig genom hela helgen. Det var lite drama. Så. Men det var kul. Summan av kardemumman så får Norge 10 poäng. Alltså de vet hur man firar 17 maj. Det var som en enda stor midsommar liksom. Fast alltså alla går all in. Så det hade jättekul. Vi var out on a boat. Vi var ju på massa olika ställen. Jag tror vi totalt var kanske på 5 olika klubbar. Vi hade en så mysig roadtrip hem nu. Vi alla var ju liksom så här lite trött flummiga liksom. Så vi har verkligen skrattat och vi stannade i Karlstad för att käka. Alltså det slutade med att jag, Tully och Hanna, vi skildes åt från killarna för de vill inte äta på samma ställe som oss. Och de hade ju så rätt för när vi kom in på den här pizzerian. Alltså vi åt på, jag kanske vi sen ska hänga ut dem. Men alla som bor i Karlstad som följde mig på Snapchat vet exakt vad vi åt. Och alla varnade mig. Men det var ju för sent, jag hade redan ätit. Jag tror faktiskt helt ärligt inte att det här stället ens hade öppet. Utan han stod typ och städade från kvällen. För det är typ fyllekäkställe. Och såg att vi kom och var så här. Ja, för att alltså, det var kebab vi ville ha. Och när vi först kom ner till toaletten. Vi bara, vad är det här? Det gick inte att spola, det fanns ingen toalettpapper. Luktade kiss, det luktade häst typ. Och sen när vi väl kommer upp, för vi har beställt, då hör vi hur det plingar. Då har han mikrat vår mat. Och när jag kollar då ser jag, hörni, det är ingen färsk kebab här. Det är liksom ingenting sånt här som hänger på, som du drar av. Alltså det var... så jag känner mig lite smått äcklad efter den upplevelsen. Sen tog det typ oss 7-8 timmar att ta oss hem. Men det var så mysigt. Vi har hämtat upp barnen, vi har nattat dem, vi har beställt Foodora. Så nu ska vi ha lite myskväll. Vi ses och hörs nästa vecka i vanlig ordning.